ställt in det rätt då? Jag vet inte. Den är på olika volttal. Vänta det. Shit, nu är jag rädd. Vänta lite. Jag ska prova fyrkänsla. Det är svårt att styra då. Så, sitter jag korrekt nu? Ah, ja. Varför sitter du så? Jag sitter mot solen. Aha. Jag blir varm. Jag sitter bara garva hela tiden. Ja, texten är kul. We'll be right back.